löser vi problemet med segregation och utanförskap i vårt samhälle. Ni vet, det är problemet som våra politiker har skapat. Enligt Trollhättans kommun så ska man stänga ner invandrartäta skolor för att sedan tvinga in de eleverna på andra skolor med fler svenska elever. Men min fråga är då, varför ska svenska skolbarn behöva ta ansvar för regeringens misslyckade politik? Så Trollhättan, de har alltså stängt ner invandrartäta skolan Kronan och börjat bussa elever till den nya skolan som heter Paradisskolan med flest svenska barn. Problemet är att detta riskerar att dra ner kvaliteten på Paradisskolan. Om barn med invandrarbakgrund och sämre svenskkunskaper flyttas till den nya skolan, där de flesta elever redan kan svenska, så behöver invandrarbarnen mer resurser och mer individuell uppmärksamhet än de andra barnen, uppenbarligen. Det är i sin tur tar ju bort från den tid som svenska elever får med sina lärare till exempel. Och det är inte rättvist mot de svenska barnen. Och då är det många av er som säkert tänker, ja men då får vi bara investera mer resurser i skolorna helt enkelt så att det funkar. Ja, fast det är faktiskt inte så enkelt. Inte när vi har tagit emot hundratusentals människor per år under lång tid. Sveriges barn och ungdomar ska inte användas som integrationsobjekt på det här sättet. I slutet av dagen så handlar detta om att skolelever ska inte behöva ansvara för regeringens misslyckade politik. Stefan Löfven, sluta straffa Sveriges unga skolelever och ta ansvar för din misslyckade invandringspolitik.